knoppar och kvastskaft som vi såg alldeles nyss, det var som jag sa en Disney-film. Och Disney är något av temat ikväll skulle man kunna säga. Klockan åtta visar vi klassikern Sången om söden från 1946 som belönades med en Oscar. Två Disney-filmer på en kväll alltså. Men inte nog med det. Även nu ska vi tillbaka till Disneys värld, den här gången helt tecknat. Vi ska få träffa den snälla men något dumme björnen Nallipu, knuffiga tiger Rädde Nasse- Orädda knattarna, Snåle Joakim von Anka och alla de andra figurerna i Disney-timmen.